me. Oh, what are you? Okay. Ska vi köra 2 versus 2 på dem då? Vänta, jag spelar mina M3-video. M3 menar. Ja, du är en M3. Mm. Ja, men han suger ju bara. Och stoppar han det då? För att bli bra på den. Oh, du säger, när jag säger att jag vill bli bra på någonting så säger du bara att jag suger på. Ja. Ja. Rasmus, jag är kompisman. Nej. Konstigt att vi har känt honom så jävla länge. Var så jävla mycket var det? Vi har inte kompisar än. Hej. Nu vet jag. Hej. This is the new spawn. Please, wait. Seriöst? Wait before you shoot the bullets. Wait before you shoot. You want to shoot my asshole? Good asshole, oh oh. Did it? The asshole, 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 my asshole, asshole. Dum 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 dum. Att du inte med tur är om man är bra eller inte. Ja, jävlar.